Ja, knäppa en smack då. Knäppa en smack. Fan, är du med eller? Låt oss. Lyssna på den här. Ah. Helt fucking nice. Det kommer väl en ny smak. Är det april eller? 19 april. Oh. Det är snart alltså. Jag kommer släppa den samma helg som NPC Sweden. Alltså ni kommer ha dem där också. Exakt. Mm. Oh, nice. Fuck vad den är god alltså. Ja, jag har inte smakat på den, men det ska bli kul att smaka. Den är riktigt nice alltså. Den är mycket, mycket nice. Jag offrade mig idag och sätter mig i mitten så. Kanske det är många som har sagt att just den här smaken är lite speciell. Den är speciell. Den smakar ju inte som någonting annat. Nej. Nej. Och jag kan säga att den andra smaken är lite mer så här, man kommer känna igen vad det är liksom. Man lite kommer fatta mer. Vad det är, ja. Ja. Kommer inte säga, men man kommer fatta. Lite fruktig. Lite fruktig. Den är grön. Nice. Okej. Okay. Ja, hur är det med då? Är det bra? Det är bra alltså. Mm. Det är bra. Hur mår du? Jag har haft en tuff vecka, alltså 2 benpass med dig. Ja, just det. Det har vi fan gjort. Oh, 2 benpass när vi spelade in sist. Det är nästan så att jag blir sjuk varje gång alltså. Oh. Nej, den första, det var ju väldigt brutalt alltså. Det var när vi körde med Arjan, ja. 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 Det var jobbigt. Jag mådde inte bra efteråt. Men ni kommer ju fan med alltså. Du kör ju väldigt mycket volym. Ja. Du kanske inte van vid det. Nej. Nej, jag det är jättemycket volym alltså. Ja. Alltså bara benpressen, 6 arbetssätt. Ja, det är sjukt. Fattar du? Ja, ja, 6 breda, sen 6 smala. Nej, 3 breda, 3 smala. 3, inte 6. 3 breda, 3 smala. 3 breda, 3 smala, sen squats. Ja, jävlar alltså. Ja, Arjan var fan helt förstörd alltså. Jag förstår det, när han är 3 veckor ut då. Ja, exakt. Ja, shit. Man kunde, han var stark fortfarande, eller? Ja. Han höll sig bra alltså. Ja, nice. Han höll sig ändå bra. Men det är ju så när man är 3 personer på kök, så man vill ju inte hålla på och justera vikter allt för mycket, så man försöker haka på. Eller jag försöker haka på i alla fall. Ja, det är det. Det går bra till en viss gräns. Ja. Men vi körde ju igår igen. Nej, förrgår. Ja, i förrgår. Då du däckade sen efteråt. Ja, shit alltså. Jag kom hem, kanske vid 6, käka. Låg i sängen och bara kollade serier typ. Mm. Sen är jag bara så här, fan, vila lite typ. Ja. Lade ner telefonen och bara så här, ja, men jag ska bara chilla lite. Sen klockan var 7, jag vaknade inte alltså. Ja, fan vad skönt ändå. Ja. Jag gjorde samma sak i torsdags där. Jag hade tränat ben då också, tror jag. Och så chillade jag liksom. Ja. Men då, jag la mig lite senare då, för klockan var 10:30 tror jag. Och så tänkte jag att för det blev så att ögonen slumrade. Ja. Och jag hade ett mål kvar som jag skulle käka vid typ 10:45 typ. Ja. Och så tänkte jag bara, men jag tar en nap till kvart. Jag tar en nap på en kvart liksom. Ja. Och så ställde jag klockan och sen så vaknade jag liksom 12:30 och så bara undrade vad fan som har hänt liksom. Ja. Men då, jag sket i det målet och så bara, jag tog en banan och la mig typ bara. Ja. Alltså jag vaknade klockan 5 på morgonen och skulle upp och pissa, jag bara, fan, varför är det så mörkt liksom? Jag kollade på klockan och bara, shit. Ja, fan. Men det var nice, jag fick ju sova i typ 13 timmar. Alltså. Ja, det behövde lite ibland alltså. Ja. Men hur kändes det dagen efter? Du körde ju ändå ett pass igår. Ja, jag kände mig trött alltså. Ja. För mycket sömn. Det kan ju vara det. Ja. Att man går över till... Man ska inte sova för mycket alltså. Nej. Man blir helt seg. Det är den alltså. Man är ingen hund som kan sova 16 timmar om dagen alltså. Nej. Men det var nice alltså, det ska inte ljuga. Mm. Du ska träna idag också? Ja, jag ska fan det alltså. Jag frågade om du vill haka på, men nej. Nej, jag tänkte faktiskt vila. Mm. Återhämta dig. Jag har kört 4 pass den här veckan. Jag ska också vila, jag tänkte ju träna. Ja. Men jag kom inte ur mitt träningsschema lite. Så det här ska det bli ett 4:e passet idag egentligen. Mm. Jag brukar ju köra 3 max. Ja. Men när jag vaknade idag så kände jag mig helt fakt. Så det blir ju det där idag. Hemma och sova. Ja, det blir det fan. Ja, mycket naps. Ja. Har du haft bra pass den här veckan? Ja, men den här veckan har varit bra faktiskt. Jag körde överkropp, ben, push, pull. Så det har också blivit 4 pass den här veckan. Så jag försöker komma in i 5 pass den här kommande veckan nu. Igen. Så man ser fylla ut på NPC. Helt fylld. Det är fan snart ju. Ja, det är... 2 veckor nu. 2 veckor, exakt. Det är frågan, ska man komma in fyllig eller liksom rippad? Ska man komma in lite rippad? Ska man köra lite mindre? Hinner man göra någonting på 2 veckor? Ska vi börja dieta på måndag eller? Vi kör lite. Blasta på hårt som fan. Alltså, bara... 0 carbs. Ja. 2 timmar cardio. Ja. 2 pass om dagen.
Jag undrar hur mycket man hade droppat då. Jag tror fan jag hade droppat... Man hade droppat mycket, tror jag. Det hade inte sett bra ut, men... Nej. På 2 veckor, jag tror jag hade kunnat droppa 10 kilo på det. Ja, jag tror också det. Tror jag. Ja. Det är mycket inflammation, vätska. Ja. Speciellt man käkar så mycket också. Mycket tarmvolym i magen. Tarmvolym. Matvolym i tarmen. Många tarmar. På off-season man får mer tarmar. Då hallå, på tal om NPC. Har ni också, vi har ju pratat om det, men har ni hört om han som inte ska ställa upp? Stämmer det? Vem? Douglas, eller? Han som alla vill se tävla. Jaha, Douglas, ja. Ja. Han ska inte köra. Nej. Fan, alltså. Fan, ja, det är lite tråkigt, men... Det är lite tråkigt, alltså. Man, alltså så här, man kan ju vara besviken, jag är lite besviken. Men man kan ju inte blame on, för man vet inte vad som har... Nej, jag vet inte vad som har hänt. Jag vet ingenting om hans privatliv, så jag menar, jag tycker det är lite så här, när folk bara så hatar. Så, exakt. Fan, ja. Sig, så. Man måste kanske veta lite bakgrunden, men jag känner mig så här, fan vad tråkigt. Alltså, man alltså, det är ju mer synd för att man tror att det hade gått bra för honom. Så. Det är ju det. Och det är som någon annan podd vi pratade om, tror jag. Mm. Eller om jag pratade om det själv. Men så här, han hade kunnat få proffskort liksom. Ja, lätt. Det är det som är tråkigt. Ja, ja. Så speciellt när det är en svensk. Ja. Det är ju han är ju typ den enda som är... Ja, det, han är vårt hopp liksom. Han är vårt hopp alltså. Ja. Det är dock... jag vet inte om du har sett... Följ in i Johar eller? Mm. Ja. Lite grann. Mm. Och han repostade ju, för jag följer inte henne, men det är ju Antonios flickvän. Ja, Emily, ja. Hon är också ett... ser bra ut. Ser fan bra ut. Det kan fan gå vägen där, tror jag. Ja. Faktiskt. Hon ser jättebra ut, faktiskt. Ja. För att vara wellness. Hon ser ju väldigt... hon ser ju sjukt mycket bättre nu när hon är on-season än off-season. Ja. Det är ju som en helt annan person, alltså. Jo. Jag har inte haft koll på henne off-season, så jag vet faktiskt. Alltså, hon såg ju bra ut off-season också, men alltså... Nu är det så här. Jävlar alltså. Mm. Hon ser jätteförbättrad ut. Alltså. Ja. Jag vet att hon har tävlat förut någon gång. Och då hon körde tyngre 22. Hon har varit så bra, alltså inte varit i så bra form. Liksom. Nej. Nej. För nu är hon i bra form och så är väldigt köttig också. Ja. Ja. Ner till. Det blir fan kul att se alltså. Mm. Det blir jävligt roligt att se. Men ja, vi får se om Douglas kör nästa år kanske. Ja. Jag vet inte. Jag hoppas inte det, för då ska jag. Men han är ju typ en av de få svenskar som skulle kunna bli proffs och sen bli ett bra proffs typ direkt. Ja, faktiskt. I byggning. Han var ganska lång, va? Sa du? Jag vet inte, jag har aldrig träffat honom. Nej. Men jag har hört att han är väl kanske runt 80 eller något. Okej, okay, ja. Men jag ingen aning. Han ser typ också kort ut. Han ser så kött ut. Ja. Mm, det är bra. Men jag tror han har varit uppe på så här 135-140 off-season alltså. Ja, men det syns ju. Han hade säkert tävlat på 110-115 nu. Stor alltså. Säkert, ja. Ja, jävligt god fysik alltså. Ja, det är synd faktiskt. Ja, vad ska man göra? Ja, vilka mer har vi på Södertälje där? Vi har Arian. Kommer bli proffs. Ja. Oh, han ser så jäkla bra ut. Ja, alltså det enda, alltså om han inte blir proffs så är det för att det kommer någon jävla, typ, någon svart freak typ. Ja. Som ser ut som Aaron Banks typ. Ja. Men alltså annars så, ja. Jag hoppas på det. Han ser jävligt bra ut. Ja. Ja, jag tror han kommer ta det alltså. Jag hoppas det. Lägga pengarna på honom alltså. Mm. Ja. Betta på honom. Nej, skulle bli glad om han tar alltså. Han var så jävla nära förra året. Ja, då var han mörka killen. Adama, exakt. Vet han? Adama. Heter han så? Mm. Adama. Är det inte han... Adoboy. Adoboy. Han heter Adama alltså. Okej. Okay. Jag bara kallat han Adoboy. Hej Adoboy. Det är som att jag kallar dig Kimpi. Ja, exakt. Jag visste inte vad det hette förrän du tolkade. Mitt alias alltså. Ja. Stage name. Många namn alltså. Ja, kärt barn har många namn. Paul kallar mig många olika saker alltså. Det ändras varje avsnitt. Jag börjar kalla dig för haren alltså. Dina lår när du böjer alltså. Ja, men när vi tar ben han bara, riktig hare alltså. Varför hare då? Ja, så korta ben med riktigt bra böjförmåga. Bara öronen alltså. Ja. Panda var också någon grej förut. Ja, nej. Den kan vi skippa. Korean Bully. Korean Bully. Bra namn alltså. Nu. Den måste du börja köra. Stage name. Ja, faktiskt. Om jag blir proffs. Ja. Kan jag köra det? Ja. Jag vet att det finns en American Bully. Okej.
Så då kan jag vara Korean Bully. Ja, varför inte? Men, låter bra. Vad har du för stage name om du blir proffs? Ja, det är en bra fråga alltså. Det måste ju ha något bra. Något coolt. Ja, jag får hitta på det. Jag hittar på mig. Swedish Freak. Ja, så freaky jag. Jag får leva med Big Vic. Big Vic. Ja. Big V. Big Vic. Ja, den är bra också. Den är bra. Man vill ha något där riktigt coolt. Alltså fan, varför har alla så jävla coola? Ja, Zach har ju The Swedish Moose. Var fan kommer det ifrån? Det är väl att han är där uppifrån och ja, finns mycket älgar. Ja, jo, absolut. Jag vet inte faktiskt. Men såhär Dominican Dominator. Ja. The King. Skitcoola namn. Ja, jo. Earth Miracle Beer, också såhär fett bra. Ja, den är bra. Ja. Ramon Dino. The bra Blade. Namn. Ja, The Blade. Skitcoolt alltså. Ja. Vad hade Jay Cutler? The Gift. Oj, The Gift. Ja, The Gift är oh, den är bra. Ja. Vad hade Jay Cutler? Jag vet inte om han hade någonting. Jo, men han hade någonting. Är det så? Ja. Hallå? Ja. Jag vet inte vad. Den borde man kunna i så fall. Ja, jag vet. Men det kanske inte var lika så här väl använt stage name. Fan. Shadow. The Shadow, den är också bra. Hur är den nu igen? Dorian Yates. Just det. Ja. Den är bra alltså. Hade Branch Warren något? Han kanske inte hade det. Nej, jag tror inte det. Han var bara Branch. Ja, han var ett freak. Ja. Branch. Ronnie, vad hette han då? Var det bara Ronnie? The King, eller? Nej, det tror jag inte. Men de brukade ju säga så, The King Ronnie Coleman. Jaha, okej. Okay. Ja, den har kommit på scen typ. Men det, jag vet inte, det kanske inte var så här officiellt stage. Han behövde typ inte ha någon namn. Han behövde inte ha något. Nej, exakt. Stage name. Vi får fundera på den då. Ni kan ju droppa förslag till Viktors stage name som proffs. Eller så heter man bara Viktor. Ja, det kan man också göra. Du hade ju haft ett bra proffsnamn alltså. Vad hade det varit då? Ja, bara Susaig. Ingen som kan uttala det typ. Susaig. Där har jag hört många varianter också på uttal. Sausage. Sausage. Låter som en fransman liksom. Sausage. Sausage. Ja. Den kan vi skippa. Den kan vi skippa. Ja. Fan alltså. Nej, men NPC blir roligt. Det blir kul att se. Mm. Ni ska ha monter eller? Mm. Nya montern ligger här ute i kontoret. Ja, vi fick precis leverans. Kommer den vara samma size som förra året typ? Nej. Större, större. Ja, nice. Vi har faktiskt breddat den så är 5 meter bred. Ja, för ni har ju kört 2 år va? Mm. Ni har varit på samma plats också. Samma plats, ja. Och nu blir det samma plats också, eller? Ja, större, fast ja. Vi tar 2 meter till i bredd bara. Ja, nice ju. Så 15 kvadrat. Ja. Fan stor alltså. Alltså på den ytan som finns där så kommer det vara stort. Ja, I och med att det är inte så brett. Liksom, nej, det är det inte. Det kommer ju vara den största monten där. Liksom. Det tror jag. Jag vet inte. Ska ni stå där hela tiden eller har ni planerat hur det blir? Liksom? Vi har inte lagt upp hela strukturen än. Nej. Vi tänker väl åtminstone lördagen så kommer jag ägna mycket tid där. Ja. Söndag vill vi ju spela. Söndag vill jag se lite mer på tävlingarna. Mm. Ja. Det finns ju ambassadörer som också vill stå där säkert. Ja, vi kommer ha några på plats. Ja. Kan vi springa runt och göra lite grejer. Ja. Vi ska göra en bra contentplan också. Bra contentplan. Ja. Och vi ska podda också. Just det. Vi ska podda. Podda på inrägget. Ja, det är bestämt. Ja, det är bestämt. Ja, fan vad nice. Vi fick okej på det. Så. Ja, fan vad nice då. Vi får sitta typ vart vi vill. Alltså. Ja, men nice ju. Han bara, men gör det. Ja. Okej. Okay. Ja, men då ser jag till Loa där också. Så någonstans på publiksidan liksom. Ja, någonstans. Det blir kul. Ja, bara ta in lite folk, intervjua dem och så. Ja, men exakt. Se hur det känns. Och... fan, det blir roligt alltså. Ja. Det kan bli jävligt roligt. Kör lite livepod. Det är som Fouad. Han körde ju... de körde en livepod på Olympia Expo 22. Då hade de en stor jävla... det är ju inte riktigt samma som... men de hade en glasbox ute i Expo. Mm. Som satte på dig så alla bara stod runt och kollade in liksom. Ja, de stod i kö för att komma in, ja. Ja, inte komma in, men alla stod och tittade genom glasrutan liksom. Ja, så satte riktigt det så först. Kanske det inte för oss. Nej, men så det ska ha. Det är så det ska vara. Ut och så man kan stå utanför och lyssna. Det var det de hade, exakt. Ja, de hade det. Ja. Okej, coolt. Skithärligt alltså. Det är nice. Och satt såhär Guy och Samson där och allihopa liksom. Nice. Fett coolt alltså. Nästa år kanske.
löser vi en glasboxen. Växthus. Växthus. Ni ska inte gå på den tävlingen som vi är i Eskilstuna nu, eller? Nej. Nej, jag är klar med SPFF alltså. Ja. Ja, faktiskt. Det är inga tävlande där, eller? Nej. Nej. Nej, faktiskt inte. Nej. Trött på de tävlingarna alltså. Ja. Kan vara så att det finns någon ambassadör i gänget som kör. Ja, typ. Kanske. Ja. Sen, jag har dock aldrig varit på G-tunan. Det kanske är bra där, men SPFF generellt. Lite trött på dem alltså. Ja, alltså, jo, den tävlingen är ändå helt okej, ska jag säga. Du var på den? Ja, jag var på den förra året. Den var bra. Ja, jag har hört att det ska för det var första gången som de arrangerade också. Så för det är SAD som har det, va? Ja. Men då är det nog bra. Liksom. Ja. Jag tror Alice och Jessica ska vara speakers också i år. Okej. Okej, okej. Det är lite roligt. Ja, kul för dem ändå. Jag undrar hur du kommer vara på SM i år alltså. Vet du om det är samma datum som NPC i år igen? Jag vet inte säkert alltså. Jag hoppas typ inte det alltså. Nej, det blir jobbigt för coacher och sånt att åka runt. Ja, det är det. För jag ska ju ha en på SM som kör. Ja. Och jag vill ju kolla på NPC hellre. Ja, det är klart. Vill man ju. Ja. Så vi får se. Ja. Det är ju lite kefft om det ligger på samma helg alltså. Det är ju det. Men SM är ju... SM var bara en dag förra året. Ja, de körde ihop det alltså. Mm, för det var inte just tillräckligt det, många. Just det, blev det ganska sent för dem. Ja. Så då var det ju att det bara var lördagen. Typ, då kunde man kolla lördagen och sen åka söndagen till Södertälje. Mm. Det är ju helt okej. Mm. Får man lite av båda? Ja, exakt. Det är ändå fair. Avsluta på topp liksom. Men det är som det kommer vara nu i helgen också. Eller när NPC nu är... Just det, är NFE. NFE, exakt. Så den är det bara... boxen då? Jag tror att den är... Eller nej? Eller jo? Jag har ingen aning alltså. Jag får med till två dagar alltså. Kanske är två dagar. Kanske. Tror det. Ja. Men jag tror majoriteten kommer vilja kolla på NPC. Ja. Ja. Det är ju alltid mycket folk där liksom. Mm. Det här kommer ju typ vara den största NPC hittills i Sverige också. Ja. Har jag hört. Mest deltagande i alla fall. Ja. Och jag vet många som bra som ska komma också. Så det... 40 pers från Tyskland. Ja. Just det. Såg ni vem som tog kortet nu i UK eller? Det var någon lång jävel. Ja. Ja, det var någon... Någon längre? Ja. Inte han... För han som kom tvåa. Han kommer köra Södertälje då. Ja. Exakt. Det var han vi snackade om. Han behöver ju bli lite hårdare vad man såg nu i alla fall. Jag såg inte jättemycket från den tävlingen. Men... Nej, i alla fall på gluts. Och ni som undrar ute, han heter Train by K tror jag. På Instagram. Ja, något sånt. Ja, Train by C eller K. K är det, ja. Han ser riktigt bra ut. Ja, riktigt cool fysik. Alltså. Men han som vann där på skortet, han såg också jävligt bra ut. Ja. Stor och lång. Och bra struktur. Ja. Han var bra axlar på honom alltså. Ja. Han såg bra ut alltså. Men det var lite kaos kring den tävlingen hörde jag också. Ja. Dabul. Michael Dabul var ju fan helt misshandlat. Han lägger upp på Instagram att han har värsta bläckan. Nej, men han fick ju brutna revben. Det var nog mer som har brutit också tror jag. Han var på sjukhus. Och blå tyra. Han har varit nedslagen av fyra säkerhetsvakter på Turbos. Det är sjukt. Han hade ju kritiserat tävlingen typ. Så det har väl kanske något på det att göra. Ja, det var ju att... vad var det? Man fick betala 35 pounds. Ja, för varje klass. Ja. Vilket är, nej, för varje kategori i alla fall. Det känns kategori exakt. Ja. Det känns ändå som Turbo Pro också. Ja, de men alltså... De skriver mjölkurpengar rör alla. Alltså vi kan ju berätta när vi var på, vi har ju varit på en Tubros Pro i Norge, ja. 22. Jag gillar inte att hata på saker och ting, men fan det där var absolut det sämsta. Ja men alltså, det var det absolut sämsta tävling jag sett. Fan vad illa det var alltså. Alltså Alströmer, jag kommenterade på Gym 621s inlägg om Tubros. Alltså Alströmer framstår som Olympia i jämförelse. Alltså det är helt sjukt. Ja. Scenljuset var ju liksom... Ja, bara ljuset där alltså. Ja men det var en sån här bygglampa. Ja. Stor jävla bygglampa på en vanlig stol. Men det roliga är ju att min klient som körde igår, ja. Han har ju kört den tävlingen, för ni var där 2022 tror jag va? Ja. Han körde där 2021. Ja. Och han visade scenbilder där och det var ju samma sak då. Var det. Man såg bara ut som en skugga. Alltså. Ja. Så de hade ändå inte förbättrat sig. Nej. Det är helt sjukt. Illa. Jag tänkte ju när den var 2022 där att det bara var en grej som de testade. Mm. Men tydligen så skitdåligt alltså. Hur tänker man liksom? Men för er, det var ju, vad var det? De skulle ha massa pengar också. Ja, alltså vad fan var det? Jag kommer inte ihåg, men det var alltså, dyrt.
Jag mejlade med dem om vi skulle ha ett presspass. Ja, exakt. Ja, exakt. Överdriven till det. Jag tror det var 10 lax de ville ha. Det är sjukt. Ja, men det var det. Det var det. För de skulle ha... Sen fick jag höra också efteråt att de satte den summan för att ingen skulle köpa det. Ja. De hade sin egna fotograf. För de hade sin egna som sålde bilder istället. Mm. Tänk om vi bara hade sagt ja då. Vad hade de gjort då? Och sagt att vi inte får vara där ändå. Liksom. Ja, men typ. Alltså. Då för de bara, var... nej, men fan, vi ändrar oss 20 000. Ja. Vart går gränsen till att de säger nej? Jag tror det var 550 pund för prejudging. Och sen 550 pund för finals, ja, för presspass. Sånt. Nej, det var helt efterblivet alltså. Ja, så får man betala jättemycket för att ha en coach backstage också. Ja. För så fick vi göra i Danmark, det var ju också Tubro Pro. Ja. Det var ju 2,5 tror jag, för att ha en coach. Mm. Helt sinnessjukt alltså. Det var galet alltså. Ja. Shit vad de var på oss där också. Mm. Helvete vad arga de var. Ja, just det, du försökte ju fippla upp kameran lite grann och ta någon bild där liksom. Ja, det gick inte alltså. Han bara, jag kommer stämma dig alltså. Jag bara, ta det lugnt alltså. Alltså. Jäklar vad sjukt eller? Helt arg liten britt. Två arga britter. Mm. Inte så trevliga. Nej, fan. De har lite saker att jobba på oss. Ja, vi får se vad som händer nu efter den här skandalen som har hänt nu då. Om det är deras sista tävling kanske. För den i Finland är inställd, hörde jag. Ja, just det. Jag undrar varför de ställde in. Oh. Lågt deltagarantal kanske. Ja, kan vara det. Men jag såg nu en post från Gymsexuet att de som har anmält den, för det går ju bara en regional i Finland, mm. De får köra nu regional på Sverige, i Sverige istället. Ja. Exakt, för det var ju så alla norrmän har för mig. Mm. De var tvungna att köra den. Exakt. De får ju gå direkt till. Ja, exakt. Det var ju bra. Ja. Så var planen för Arjan att köra den eller? Nej, men han tänkte bara köra Sverige ändå, för han har ju svensk medborgarskap. Ja, okej, just det. Så han, för honom spelar ingen roll. Nej, det är samma för min klient. Ja. Men Dan Titan som är också ett led för oss. Exakt, han skulle ha kört den egentligen. Så att nu slipper han göra den. Ja. Det är ju rätt skönt för honom. Ja, verkligen. Slippa åka till Finland bara för att kvala för att köra den. Ja, och så är det bara en vecka mellan tärningarna. Det är lite jobbigt liksom. Ja. Mm. Nu kommer han bara kunna glida in i den här. Men fan, du hade ju en klient i helgen, eller hur? Ja. Så bra ut. Jo, det såg bra ut. Han kom tvåa. Han mötte ju en som hade vunnit EM. Ja, förra året tror jag. Okej. Okay. Så det är så här. Ja. Vunnit EM. Ja, man EM. Ja. Och han kör Sandefjord. Ja. Ja, jag fattar inte alltså. Ja. Det var lite tråkigt faktiskt, men han såg bra ut alltså. Han såg bra ut. Vi ska komma in hårdare nu för NPC. Vi måste komma in hårdare också för han ska ju ner i Classic Cappen och han vägde in på 111,5 nu. Oj. Och han behöver komma ner till 108,3 så. Jävlar. Han var rätt hård nu alltså. Ja. Men då var det 111,5 och då hade vi laddat upp också. Så vi får se nu. Men tanken är väl att komma ner under 108,3 eller vad fan det är. En bit innan invägning i alla fall. Så man slipper stressa på lite, ja. Exakt. Regga in tidigt också typ. Ja. Så vadå, 108 är Classic? Ja. Hur lång är han? Han är lång. Han kör ju längsta klassen. Ja. Jag tror han blir ju längre än mig då, för jag får inte ens väga det. Ja. Han är säkert 1,90 någonting. Ja, jävlar. Ja. Coolt om man fyller ut den ramen dock. Ja. Det... Men fan, vi snackade ju mycket om det här för några dagar sedan också. Det här med längden alltså. Jag blir bara irriterad när jag tänker på det, alltså. Ja, det är ju fan. Att atleter ska behöva kolla sin längd varenda gång. Jag tycker så här, om man har tävlat en gång, ta den längden då liksom. För det är ju som vi pratade om det på Olympia 22. Ja. När Terrence var så jävla off. Ja. Jävla off, men han var ju off liksom. Mm. De skulle ju väga in liksom. Och då mätte de honom kortare än man har mätt på alla tävlingar de senaste typ 5 åren. Ja. Så helt plötsligt var han, jag menar, några pounds för tung liksom. Ja. Så han fick ju mega stress och han var tvungen att springa upp och ner för massa jävla rulltrappor för att droppa typ 3 kilo på en timme. Ja, men speciellt Olympia också, då tycker jag ändå så att man kan. Ja. Det är en annan grej om man har pro qualifiers, för där kanske de inte har lika mycket koll på. Men proffs garanterat att det måste vara färdig längd alltså, för evigt. Alltså, hur mycket ändras ens längd? Liksom? Nej. Inte mycket. Nej. Eller någonting så här i alla fall att du kan komma in i början på året och bara liksom regga din längd så att den är klar. Ja. Ja, verkligen alltså. Exakt. För många blir det så här, det gäller inte att klara vikten, det gäller att klara längden. Ja, exakt, det blir det. Som Joe Ballinger liksom. Ja. Han måste ju make height. Han drar ju ut sig inför varje tävling. Ja, det är så. Ja. Han kommer till Sverige nu. Mm, han kom ju tvåa i sin klass nu igår på, eller om det var igår, på den här Two Bros i UK. Mm. Fan vad han har kämpat för att få proffskortet. Ja, fuck vad många tävlingar han har kört alltså. Ja, men han kommer inte få det nu heller, tyvärr. Nej,
Jag tror fan inte det. Alltså. Kommer han komma och köra nu? Ja. Han har inte klassisk fysik tyvärr. Alltså. Det är ju det. För bred midja. Lite för tjock hud också. Ja. För han blir hård. Men han ser inte hård ut. Nej. Det är det. Nej, det är synd alltså. Han körde ju byggning. Sen gick han ner till klassisk förra året. Mm, det var ju när capen gick upp. Att han fick väga ner. Jag har bara sett att han kör byggning, tror jag. Mm. Han gjorde en sjuk jävla grej förra året när han skulle gå ner till classic. Han hade kört en öppen tävling. Okay. Och sen skulle han köra classic med den nya weight capen typ 2 veckor senare. Just eller 10 dagar senare. Pressade, alltså, helvete. Alltså han gick ner, vad kan det ha varit? Typ så 10-15 kilo på 10 dagar eller något. Oj. Ja. Alltså han åt typ tomater och whey protein. Det var helt sjukt alltså. De var bra alltså. Ja, de var bra. Jag kom och ällde ut på sina måltid. Det var så en tomat och typ så här lite whey paste. Var det såna här pifftomater eller? Nej, typ en vanlig tomat alltså. Körde han typ så 3 timmar cardio och bastade. Fy fan. Det är skönt att man aldrig har varit där alltså. Ja. Och sen var han tvungen också när han hade klarat vikten att dra ut sig typ 2 centimeter. Ja. Bra. Shit. Tufft liv alltså. Har ni behövt gå så långt? Du har ju kört en tävling dock. Ja, jag vägde ju långt under så det var lugnt för mig alltså. Ja, men du behövde inte ligga så långt i maten och så eller? Ja, nej. Nej. Jag tror jag låg som lägst typ alltså på träningsdagar typ 120-130 gram carbs. Ja, det är ändå det funkar liksom. Ja, ja. Ja. Men kanske låg runt så här 2000 någonting. Ja. Så det var inte så farligt. Det är roligt alltså. 2500 kanske, 2400. Så det var inte så jävla lågt alltså. Nej, du är så säker. Alltså jag vill minnas att jag har kört jättelågt vissa gånger. Jag för mig det också alltså. Alltså jag kör så sjuka grejer. Och någon gång har jag bara käkat sparris och torsk. Fy fan alltså. Nej men jag har legat på 1700-1600 alltså. I veckor alltså. Ja. Fy fan vad hemskt alltså. Inte kul. Nej. Och cardio på det. Steg och... Allting. Allt in bara. Alltså. Maxa allt alltså. Nej. Jobbigt alltså. Jag tror fan inte jag har kommit under 2000 kalorier alltså. Nej. Det är ändå skönt. Nej, jag tror inte jag har gjort det. Nej. Mm. Jag tror till och med mina vilodagar var jag runt 2000 någonting. Mm. Men jag behövdes tror... inte längre liksom. Men det har varit runt 2-2 typ som lägst på vilodagar. Det är fortfarande lågt men så här. Ja. Det är ju värre med 1500. Det är ju typ ingen mat alltså. Nej. Sprid ut 1500 på 6 mål liksom. Ja, fy fan. Är han som du coachar nu då? Låg han lågt eller? Nej, vad fan låg han på? Inte under 2000 eller? Nej, gud. Stor nej. Han låg ju på, jag tror vi kom ner till 2,8, 2,9 på träningsdagar. Okej. Okay. Och 2,5 på vilodagar, ja så var det. Ja, fan, det är ju bra mängd mat ändå. Ja, och han körde ju bara steg också. Ja, men då cardio. Eller ja, han körde cardio ett tag, men sen så droppade vi det typ 4 veckor ut tror jag det var. Och så körde vi bara steg. Och stegen låg på 6000 kalorier. Bränd 6000 kalorier på steg. 6000 steg. Bara för att han hade ett jobb som gjorde att han inte anmälde så mycket steg. Ja. Men fan, det är ju soft alltså. Ja. Nej, förresten, han hade cardio längre. Just det. Vi droppade det 2 veckor ut, gjorde vi. 1-2 veckor ut. Fattar inte de som pallat oss i form eller kan ta sig i form med också men så här ingen cardio i hela dieten. Nej. Vissa kan ju bara typ så här jag vet Nate från UK Hack Rules på Instagram. Ja. Alltså han när han dietar han äter mycket mat. Alltså ligger runt så här 4000 någonting och kör typ så här 8-15000 steg under dieten, ingen cardio. Mm. Och sina steg tar han inte ens som riktiga steg. Han sitter på en cykel utan motstånd och trampar lite långsamt. Och han är stenhård. Ja. Det roliga är ju, det är ju så jävla mycket, det kan ju vara så mycket snack här i Sverige om så här, om man ska köra cardio eller inte. Ja. Och typ så här att det är lite coolt om man har fått en atlet och i en tävlingsform utan cardio. Ja. Men det man har hört från atleterna är ju också att ja, men då ligger ju stegen på 20 hur kul är det? 000. Det är ju typ värre. Ja, så det skulle inte jag vilja. Hellre köra 40-50 minuter cardio om dagen och gå 25 000 steg om dagen med en fucking viktväst. Ja, exakt. Nej, fan aldrig i livet alltså. Hur har man ens tid att gå så många steg om man har jobb? Det blir ju det, exakt. Då är det ju bättre att bara köra sin jävla cardio på morgonen. Ja. Ha typ 15 000 steg, tycker jag. Ja, alltså så här, jag vet inte ens, hade man ens hunnit med
20 000 steg varje dag om man har ett vanligt jobb liksom. Mm. Nej, det är det. Det är fan heltidsjobb bara det alltså. Ja, men alltså då måste du typ så här gå till jobbet, gå på jobbet. Mm. Gå till något gym långt bort, gå mycket på gymmet. Ja. Gå hem och avsluta med en timmes promenad. Ja. Jag tänkte på det, vi har ju så här höj- och sänkbara skrivbord där vi sitter och jobbar. Ja. Vi skulle kunna ha ett litet rullband under, skulle man kunna stå. Ja, jag vet folk som har det. Samla steg. Promenera under dagen. Ja. Bra för nästa diet alltså. Samla lite steg. Faktiskt. Kanske man har 10 000 steg när man går till gymmet sen efter jobbet. Ja. Kan man ju beta av en timme där i alla fall. Ja, ja men bara gå lite så normalt tempo. Liksom. Skulle vara något för mig. Ja, du får inte så många steg. Alltså. Får lite steg alltså. 3 000 eller något. Men du åker ju mycket bil också. Jag åker bara bil. Ja, du blir överallt alltså. Ja, för vi får ju mycket steg när vi går till tunnelbanan och sånt. Ja. Och, alltså, så här, det är sen tar jag typ en hundpromenad per dag som är lite längre, kanske upp mot en timme. Ja. Men det blir inte många steg. Nej, det är typ 4-5 tusen. Alltså. Det är 5 tusen, 6 tusen steg. Du har långa ben också, så det blir inte så jävla många steg. Nej, precis. Det brukar ju bli typ 1 tusen steg per 10 minuter typ. Ja, exakt. Så 5-6 tusen. Du får ta kortare steg. Ja. Trippa fram. Och du tror att min app fattar det, eller? Ja, gör den tar väl på dunsar liksom. På dunsar? Ja, men jag tror det. Alltså. Gör den det? Ja, alltså på så här rörelsen liksom. Jag tror det också det. Men jag tror du... Alltså när du gör så här, ja. Jag tror man får steg då också. Jag tror också det. Det är det som är lite... Det är, ja. Det är den alltså. Ja. Mm. Men jag tar det. Ja. Det är okej. Jag sitter så här hela dagen. På dieten. Jag kommer inte ut till 20 000. Samma steg. Ja, men som när vi var i Madrid typ. Ja, det har varit mycket steg. Ah, fuck vad vi gick. Vi gick 100 000 steg på 3 dagar. Ja, det gjorde vi. Fyra dagar tror jag var. Fyra dagar. Ja. Men då var det så här. Jag hade typ så här efter en dag kanske jag hade ja, men 25 000 steg. Mm. Men du hade bara typ så här 18. Ni hade gått lika mycket. Ja. Fan vad sjukt. Längre ben. Jag antar att det är därför. Det kan vara det. Fuck vad vi gick där alltså. Började med stenhårda typ en... Stenhårda Jordans. Ja, inte bra. Fötterna helt slitna. Ja. Men varför gick ni så mycket? Var ni utforskade mycket? Eller? Ja, alltså vi gick upp på morgonen. Ja. Vi drog ut det typ en och en halv timme och bara promenerade runt. Mm. Sen kom hem, käkade frukost, chillade en timme. Sen drog vi ut och promenerade igen. Mm. Sen käkade vi lunch. Sen promenerade vi igen. Alltså det var så vi bara gick. Typ. Ja, vi visste ju inte var vi gick heller. Vi bara gick någonstans. Ja, vi hade inget att göra. Så vi bara sprang. Ja. Men det var ju nice. Ja. Man promenerar runt och säger. Det blir ju ofta så när man är utomlands. Ja. Men då vill man ju helst inte vara peak season kanske. Nej, jag var fan 4 veckors tävling alltså. Ja, men då kan jag tänka mig att du tyckte det var nice. Det var nice. För då får man ju så extra steg. Mm. Extra förbränning liksom. Fick en så dåligt samvete när vi gick och käkade sen. Vad fan nice alltså. Madrid var schysst. Nice. Fin stad alltså. Mm. Fina byggnader. Vad gjorde ni där? Ja, just det. Det var ju två som tävlar, va? Mm, Arnold Classic. Just det. I Europa. Dålig tävling också. Ja, just det. Så var den där. Ja, de var också riktigt jävla keff. Alltså. Är det bra tävlande på dem i Arnold Classic i FBB? Nej. Nej. Det är väl någon här och där. Kollade du i byggningen? Ja. Var de bra, eller? Mika vann. Ja, Mika var han är ändå bra. Han är bra. Det var någon annan svart kille som var bra med resten av sig. Men Mika, då är det ju proffs, eller? Ja, det var ju exakt. Det är ju proffs. Ja. Men den är väl bara proffs? Nej, det var ju amatörtävlingen ja, också. Just men vi var ju bara på proffstävlingen. Vi var bara på proffsdelen, exakt. Ja. Just det, för det var Isak och vad heter han andra? Sorry. Men arrangemanget var ju så jäkla dåligt. Alltså. Och läktaren var helt hemskt. Alltså. Man hade liksom scenen här nere. Läktaren gick som en jävla sluttning upp så här. Aha, man såg ingenting. Såg neråt liksom. Ja, du såg deras huvuden. Så även om du satt typ i mitten på läktaren så såg du skitdåligt. Oj, sen fanns det folk som satt högst upp. Jag tror, såg ingenting. Alltså. Nej, så var det en massa strul så här. När de... Ja, så här var det. Det skulle vara... Folk och ut folk. Ja, för det var ju många som satt där alltså. Ja. Och det var typ två utgångar. Mm. Och så bara, ja, nu är det paus i 20 minuter. Ja, alla skulle ut. Alla måste ut. Ja. Man bara... Varför? Det var typ biljettbyten per kategori. Eller ja, jag tror alla måste ut, alla måste ut. Alltså. Och sen skulle alla in igen. Så de skickade ut alla liksom? Ja. Ja, jävla sjukt eller? Och sen när man skulle gå in igen, då tog det så lång tid. Så typ första två kalats hade redan varit när man kom in. Mm. Ja, bara, och vi hade coachpass. Ja. Men tror du vi skulle vara nära scenen eller? Nej. Vi skulle sitta högst upp. Högst upp. Fick ni vara backstage då eller? Nej. Ja, lite va? Knappt. Ja. Nej.
Alltså om vi snackade med dem i 10 minuter så kanske vi fick komma in liksom. Dålig varje backstage gång, varje också. Gång man skulle passera liksom vakterna. Ja. Dålig backstage också. Ja. Nej, ingen supertävling alltså. Nej. Herregud. Och just det. Kommer du ihåg när vi skulle komma in första dagen på själva expot? Vi fick stå utanför och vänta i typ 2 timmar. Nej, timmar. Mer alltså. Halva dagen nästan. Ja, för vi hade ju pass liksom. Ja. Så kommer vi dit. Kaos alltså. Och de bara, nej. Klockan var typ 8 på morgonen eller 9 på morgonen. Mm. De bara, nej, ni får komma in klockan 1 eller 2. Ja, oh, exakt. Vi bara, ja, för då var det, alltså var det inte uppe då, eller vadå? Jo. De bara, var det för mycket folk kanske? Men för de sa typ, jag kommer inte ihåg var det var, men vi var tvungna att vänta till typ 1 eller 2 för att... För att de coachpassen vi hade till de atleterna, ja, de skulle tävla senare, så vi fick inte komma in tidigare. Okay. Så, och vi var ju mitt ute ingenstans i någon liten håla liksom. Ja, det fanns typ ingenting att göra det heller. Nej. Fan, så vi satt på ett café i 5 timmar typ. Ja. Fan. Så satt där och drack Cola Zero och bara kollade på varandra. Ja, gott café i alla fall. Du hade mat med i alla fall tror jag. Ja, jag hade mat tror jag. Du hade ingen mat. Ja, fan. Är helt sjukt alltså. Riktig kaos. Spanien kan vara lite sådär. Ja, dålig koll på grejer. Ja. Dålig koll på tid. Ja, jag tror de är ganska dåliga på att arrangera. Ja. Om det inte är den som Emilio arrangerar. Mm. Ja, men det är ju NPC. Är det? Mm. Okay. Emilio Martinez. Olympia Amateur, eller hur? Ja. Den var vi på också, eller kan jag tänka. Ja, den var ganska bra faktiskt. Faktiskt. Där är ordning och reda. Han är ordning och reda. Han är rolig alltså. Mm. Men han, vad heter han? IFBB-presidenten. Rafael. Kort liten gubbe. Han gillar sig själv alltså. Han gillar sig själv alltså. Glad liten gubbe alltså. Ja, det är så jävla roligt för han. Vi var ju på Arnold Europa i 2022 också. Ja. Och då ringde han upp Arnold på FaceTime som man ser på hela scenen så här. Ja. Och så råkade han klicka honom. Och tror du fan att han gör exakt samma sak nu förra året också? Ja. Så jävla illa alltså. Ja, det är illa. Tekniska problem och hit. Och han bara, oh, it's not my fault, I promise. Ja, rolig alltså. Man klickar inte Arnold. Nej. Nej. Gör man bara inte. Fan vad rik han måste vara alltså. Arnold, ja. Har ni sett att han har skaffat en åsna typ? och en gris, ja. Han har en gris också som springer runt i hans kök. Men den åsna har haft ett tag. Sjukt. Ja, åsna, gris, hund. Är det en stor gris eller en liten gris? Ja, den är ganska liten nu tror jag. Blir väl större antar jag. Ja, fan vad gulligt ändå. Kanske en minigris. Ja. Sover med den liksom. Svimmar. Men hans åsna springer runt i hans kök. Ja, skitstor alltså. Den är så här högt. Sjukt alltså. Fucking åsna. Tänk att ha en åsna liksom. Vad gör ens åsner? De bara chillar typ. Ja, jag tror det. Äter gräs. Äter gräs kanske. Nej, det är inte de som spottar, va? Det är lamer. Ja, det är ja. Riktiga losker på dem alltså. Lamer. Också så här konstigt djur. Ja. Vad fan är de till för liksom? Vad är de till? Ja, men alltså på riktigt. Ja, vad gör man med en lama? Jag vet inte, de har väl något syfte, ingen aning. Ja, säkert. Lång tunga och mycket spott liksom. Men om ni skulle kunna ha ett husdjur som men inte är ett typiskt husdjur. Mm. Vad skulle ni ha då? Du får börja. Ja, vad fan skulle det vara? Det kan vara vad som helst alltså. Ja. Finns mycket. Jag hade velat ha en liten tiger fram till en stor tiger. Jävlar, coolt. Det hade varit häftigt. Som Michael Jackson. Ja. Det är ändå coolt. Och det hade varit Mike coolt. Tyson. Ja, just det. Ja, och det hade varit coolt att liksom ha den som liten och att man blir så jävla bra vän med den så den är väldigt stor att man liksom kan krama den och gosa med den. Shit vad coolt alltså. Men man hade typ ändå inte vågat ha den när den är stor ändå alltså. Jag tror det ändå om man litar på den så mycket. Och den har levt med en hela tiden. Ja. Fett läskigt alltså. Då. Ja. Mysigt har den när den är liten dock. Ja, faktiskt. Fett mysigt. För jag vet inte om ni har sett de här videosen typ så här, ja men på TikTok eller på Instagram typ när de kommer och så kommer det typ en skitstor lejon och liksom kramar dem. Alltså det där alltså, det vill man ju vara med på. Det finns någon som heter typ Cody tror jag på TikTok och Instagram. Ja, jag tror det. Som lever typ med lejon och tigrar. Exakt.
badar med så här vita tigrar eller? Sjukt alltså. Ja. Vad hade du velat då? Nej, jag är i samma spår där också. Tiger alltså, en liten tigerunge. Ja. Ja, coolt alltså. Ja. Fan, jag hade typ velat ha en... Det finns inga häftigare djur alltså. Nej. Du vill ha en sån här liten panda alltså. Ja. Fattar vad mysigt. Eller typ en koala. Ja, för vad fan gör de? De chillar ju bara. De chillar bara. Ja. Kommer hem, så hänger en panda i taket och bara... Ja. Ligger i soffan och mysar med den liksom. Ja. Som ett stort gosedjur typ. Ja, det har varit något. Du har inga djur eller? Jag hade en hund. Ja. Hund är mysigt. Du hade en hund eller hade ni en hund? Ja, vi hade en hund liksom. Ja. Mysigt med hund alltså. Ja, faktiskt. Det skulle jag kunna tänka mig också. Men det är mycket ansvar dock. En engelsk bulldog. Jag var hos tatueraren för några dagar sedan. Mm. De hade en engelsk bulldog 5 månader. Ja. Vet du hur de ser ut? Nej. Att det är de här jättekralliga. På bilden. Ja, okay. Ja. Alltså små men jätte... Ja. Intryckta ansikten. Så de är små hela tiden liksom? Nej, de blir stora också. De blir stora. Men de bara går runt och lufsar runt och helt lugna. Jag skulle inte vilja ha en fäst. Det är de här jävlarna. Alltså. Ah, okej, okay. Nej men de är fula fan. Ja, de är... Alltså, just den här var jättefin också. Så här, så de var faktiskt fina. Alltså, men de kan bli ganska fula när de blir stora. Så här liksom. Ja, ja. Nej. Men ja. Men det är typ en bodybuilder fast hund. Ja. Det här är ju sött alltså. Ja, så de ser lite efterblivna ut. Alltså, ja. De är jättegulliga. Alltså, tassar, så här stor tass typ. Alltså, som tiger. Ja, fan skit. Fan, finns det minipanda? Nej, för jag skulle inte vilja ha för stor hund alltså. Nej. Fan, din förra... Ja, Rottweilern eller? Nej, du har väl haft en skitstor hund förr eller? Ja, det var Rottweiler jag hade. Ja. De är stora. Ja, för den var ganska stora för mig. Ja. Och den boy nu, han är väl mindre eller? Ja, han är mindre, han är mycket mindre. För det är en lagom size tycker jag. Ja, men det är nog mitt max tror jag dock. Mm. Sen finns det ju typ staffar som är ännu mindre. Ja. Ja. Kalle och Klans hund är mysig. Ja. Vad heter de? Ja, men Frenchie. Ja, en french... De är ju så goda. Nej, sån skulle jag, sån skulle jag kunna tänka mig. Ja, fett mysig alltså. Och typ alltså, Patriks hund alltså. Den... Ja, det är också en fralla. Ja, så mysig. Han bara den... springer runt och vickar på rumpan. Ja, för han, den hunden vill ju alltid ligga och gosa med Patrik. Ja. Det är så man vill ha det. Kolla, en sån här liten panda det var att ha. En red panda. Helt små. Ja, jävlar. Helt söta alltså. Jävlar. De har svans också. Jag tror inte du kan ha såna hemma alltså. Nej, de är typ så här. Ah, shit. Ja, jag vet. Helt sjuka. Men de ser ju ganska ettrig ut, farlig. Nej, de gör ingenting alltså, de bara chillar. Så här skulle den ligga hela dagen alltså. Tänk att ha sån där på soffan. Nej. Kolla film med den liksom. Ja, det var soft. Eller koala. Ja, jag vet inte hur de ser ut. Jag kommer inte ihåg. Jo, men det är sån här, de är också så här helt slöa alltså. Slöa djur. Varför vill jag slöa under för? Det är bara för att det är off-season nu eller? Ja. Behöver jag inte. Oh, fy fan, fula de. Du måste ju ha någon som kan haka på dig på dina steg. Kolla. Ja, just det. Sådana här. Stor näsa. Haka på mina steg. Ja. Men jag kan bara ha en sån här sele på magen typ. Just det, det viktigaste. Ja, viktigaste, exakt. För att mysigt nu alltså. Ja. Ett vilt djur. Fan, vi hade ju Carlos på besök här. Det hade vi. Carlos vem? Carlos the bodybuilder. Mm, när då? I föregår. Ja, i föregår. Jaha, så pass alltså. Han har dietat i 12 veckor. Ja, jag vet. Så bra. Han la ut en bild idag, gjorde han. Ser bra ut alltså. Jag trodde han skulle tävla ju. Mm, jag sa åt honom, alltså jag bara, fan, tävla bara. Du vet man är för. Försökte lite skulle göra den. Men han bara, nej. Han var inte nej, nöjd. Han är inte nöjd med sin look, vet jag. Nej, han tycker hans ben är för lite typ. Ja. Jämfört med andra. Mm. Sånt. Han skadades ju. Ja, det kan ju bli så. Alltså, man förstår ju det att om det har varit på en viss look förut. Ja, jo. Mentalt det blir svårt då. Ja. Man ska köra nästa år. Ja, när jag kör det. Mm. Ja, kul ju. Hoppas vi möter honom. Mm. Det vore kul. Han är lite inne på Classic, eller hur? Ja, jag vet vi inte. Vi pratade om det. Ja, ja för han, jag skrev ju med honom. Han hade inte så långt till sin cap, tror jag. Nej, det var typ 2 kilo. Det var då vi kom in på det här med längderna. För att han har ett jäkla spann där, alltså. Okej. Okay. Ja, om han mäter in lite för kort så får han bara väga typ så här... 91, tror jag. 91, och annars får han väga typ 94. Ja, precis. Just det, men vad vägde han nu, vet ni det? 95, 94, typ. 94, 95, ja. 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 Fast att komma ner till 91, det är ju inte... Nej, men om man får väga... Ja, men om man får väga 94 så är det perfekt. Ja, jo. Det är det ju. För han var ju fan hård nu, alltså. Ja, han hade ju räfflat i gluts, ja.
Så det är så fan bra. Gjorde ni något eller spelade ni in något? Eller? Ja, vi körde lite YouTube och så. Ja, nice. Nej, alltså han ser bra ut alltså. Ja. Så bara tweaka hans posering lite. Det får du läsa. Ja, jag löser det alltså. Kör poseringslektion med honom alltså. Jag körde ju fan, jag har kört några poseringslektioner med en MP-kille nu. Ja, okej, okay, kul. Det blir roligt alltså. Ja. Jag skulle fan inte klara MP alltså. Jag kan inte de posen. Nej. Jag kan ju dem. Ja, jag hade en kille som körde Lucia-pokalen. Ja. Han körde MP. Och han frågade mig om posering och så. Men jag sa det att... Nej, alltså du får fråga någon annan tyvärr. Ja. Och det är bättre att vara ärlig där. Kan inte se dig slå en MP-pose alltså. Nej. Nej. Alltså, här, bara för man coachar så alltså, det är inte säkert att man kan allting. Nej, nej. Inom posering och så. Nej. Det är samma sak om man skulle coacha en... Bikini tjej, visst man kan ju se om det är någonting som är off. Ja, om det är helt men jag off. Kan inte vara den som håller på och hjälper till där. Nej, så jag vinklar din hand lite mer där och ja, lite mer sånt kan inte jag se. Nej, liksom. Nej inte heller. Då är det bättre att kontakta typ Lilly ja, eller ja, exakt. Någon annan. Nej, de posten har jag fan noll koll på. Mm. Jag ser bara om det ser bra ut eller dåligt ut. Alltså. Men vart kör du då? I Liljeholmen eller? Vi var på... Har vi varit? Han jobbar på ett Sats i Brommaplan. Mm. Så vi hade en lokal där som vi kunde vara i. Är det någon som du känner eller? Det är han Chand. Chand Smith som kallar coacher. Han som är modell. Ja, ah, just det. Han ska köra nu eller? Han kör NPC alltså. Ja, han är alltid hård typ. Han är alltid skithård alltså. Han får äta mycket eller? Har jag för mig? Ja, ah, inte nu men. Nej, okej. <okay. laughs> Men ja. Ah. Men han måste ju typ vara i form hela året. Ja, för han är modell ja. Ja, han måste ju fotas för underkläder och skit hela tiden. Det är jobbigt att hålla sig i den formen hela året alltså. Ja, faktiskt. Sen är det inte en tävlingsform utan... Nej, men det är inte långt ifrån heller. Liksom. Nej. Där han ligger typ. Ja. Det ser fan bra ut alltså. Det blir kul att se. Men är det så pass att det kommer gå bra för honom? Eller jag vet inte, han är ju liten liksom. Ja, okej. Okay, ja. Men han är jävligt hård, han har bra flex. Liksom. Stora axlar alltså. Okej. Okay. Mm. Alltså när han posar. Så vi får se. Jag menar, det beror på vilka som kommer och möter honom. Liksom. Men det är fan. Mm. Men det ser ju mycket bättre ut nu när han kan posera också. Han ser ju dubbelt så stor ut när han sätter posen rätt. Liksom. Mm. Mot vad han gjorde förut. Ja, du får hjälpa mig nästa år då. Lösa ett bra fritt program. Ja. Det... Kan inte ha samma låt igen? Nej. Nu har du kört samma två år innan. Ja, det går inte. Men det vart ju... För jag tänkte jag en annan låt ju. Mm. Men det vart typ så här att... Jag sket i det bara för att de inte dömer det liksom. Ja. Men nu, alltså jag har ju bestämt två låtar. Vilka då? En på lördagen och en på söndagen. Ah. På lördagen där, då blir det en ganska så här... Det är den här... Får nästan visa alltså. Det är den Monster by... ska jag se här. Då ska jag dra upp publiken som fan alltså. Nej men det är den som, vad heter han... Terrence Ruffin har kört. Mm. Då får man lite press alltså. Ja, fan, jag vet inte riktigt vilken du menar. Det är den här Monster med... Spel upp som bara i micken. Ja, spel upp den. Ah, ja, den här är fett bra. Fan vad jag ska dra upp publiken här. Och sen... på söndagen ska jag ha en lugnare låt. Mm. Och då har jag tänkt den här. För den kan man göra... Den kan man göra jävligt mycket med... Men just typ vad de säger liksom i låten. Jag gillar det. Vänta, jag tar det härifrån, vi ska köra det ifrån. Det här är bra också. Ja, men jag har dock inte bestämt om man ska switcha dem. För det vore fett att köra den feta låten på söndagen. Jag skulle köra den feta på söndagen. Ja. Kanske att man switchar dem då. För det är då det kommer som mest publik också. Ja, och bara dra upp publiken som fan alltså. Fan, jag ska börja göra dem där direkt åt dig alltså. Ja. Kan börja tweaka dem. Det är kul. Fan. Alltså det är bara att ta den som blir bäst. Ja, som ja exakt. Exakt. Ja, hur fan. Nice. Alltså. Jag fan också min nästa låt. Alltså jag har en kompis som är producent. Mm. Så jag bad honom göra om en låt. Har fan här. Egen producent och grejer. Mm. Det här är seriöst. Det här är seriöst. Bra, alltså. För det får ju bara vara en minut. Helt, det är det. Alltså. Kortet ska hem. Fucking kortet ska hem. Alltså, jag hatar folk som säger så. Många kort finns det? Ge mig det. Vadå, SL-kort eller? Ska vi se.
Oh, den här är bra. Här är bra alltså. Ska du avslöja det här alltså? Fan bryr sig alltså. Jag kommer ändå vara bäst på så. Hej, jag gillar. Och så väntar liksom dundra igång. Ja, dundret. Då pirrar det till. Nu kommer det. Det är nice. Shit, alltså. Det är nice. Rysningar redan. Ja, alltså gör man det där bra, ja, alltså, då kommer man titta där. Ja. Om någon jävel snor den här nu, då... Jag ska fan dra blir... bengaler, alltså. Ja, snälla gör det. Jag drar bengaler, alltså. Ja, dra bengal. Brandlarmet går. Paul bara, no vaping. Tänk om man körde konfetti, flaggor och bengal. Ja, det är så coolt, alltså. Fan, kan vi inte göra det, typ? Gör det när du tävlar och gör det när jag tävlar. Ja. Inte bengaler kanske, men konfetti. Nej, men konfetti är sån här... Ja. Ja, det hade varit fett alltså. Ja. Ja, oh, shit, alltså jag längtar. Tomteblås. Jag vill fan köra tusen alltså egentligen. Ja. Men jag måste ha mer tid. Men kör till oss nu bara. Ja, fast... Ja, fast... Alltså jag vill ju det, men ja, det är ju... Fan alltså. Då är det ju det snart och jag behöver mer tid alltså. Det är ju det. Men vad äter du nu? 9000 kalorier. Mm. Ät bara 12 då. Ja, det är kul att köra till hösten alltså. Men jag får vänta lite, känner jag. Fan, om någon snor våra låtar nu, då blir det... Ja, men mina, problem, mina alltså. Är dock, den Monster är ju ganska vanlig dock. Ja, det är sant. Mm. Men den är bra. Den är jävligt bra. För den då kommer man ut bra. Där och bara... Wow. Fan vad jag längtar alltså. Du måste dra en Wesley. Vi var in publiken liksom. Kom se. Är du smidig eller kan du göra lite så här bra smidiga poser eller? Jag kan inte gå ner i split och sånt. Nej, ja, men alltså en sån här halvsplit. Sidosplit, bara ett ben på sidan. Du kan inte det? Du får glömma alltså. Okej, okay, då skiter vi i det. Ja. Kan du gå ner på knä då? Det kan jag. Det har jag faktiskt tänkt att göra. Ja, bra. Har vi något att jobba med? Mm. Kommer det bra alltså? Det blir bra. Kan du göra så här Kai Green bakifrån? Höja på benen. Nej, den skippar vi fan. Skippa den alltså. Kommer det bra alltså? Man förväntas ju inte att en tungviktsbyggare ska vara så här... bra på att posera, så det blir coolt. Ja, men jag tror det kan bli bra alltså. De flesta är så jävla tråkiga, de kommer ut bara slå på någon rocklåt och bara slå på smasklers. Ja, exakt. Det är ganska tråkigt att kolla på oss. Ja, så den här gången ska jag lägga lite tid på det faktiskt. I och med att det är Sverige också. Viktigt. Bra viktigt. Publikstöd. Man får göra det för publiken. Ja, exakt. Det är det. I och med att de inte dömer det. Nej, men den också så här, om publiken går igång, det känns som att domarna kollar mer på det också. Ja, det kan ju bli så. Man såg ju typ så här, alltså man ser ju på vissa tävlingar när det är helt knäpptyst när någon kör och domarna bara sitter och pratar med varandra. Ja. Eller typ dricker lite. Alltså även fast de inte dömer det, gör man det bra så det kommer sätta sig hos domarna garanterat. Ja, jag tror också. Det är omöjligt, det går ju inte att bara switcha bort det liksom. Nej. De sitter ju där och kollar. Det är det. Bara, shit, han var bra liksom. Det är tråkigt dock, för man har ju varit med om att man kör sig fria program. Och så ser man några av domarna, alltså så här, de sitter och gör annat liksom. Ja, fy fan vad deppigt alltså. Ja, det... Då vill man ju nästan bara, hallå. Ja. Det har ju varit samma när man står där uppe liksom, för man kollar ju bara på domarna. Ja. Man ju. Och så ser man liksom att de gör annat. Det är så här, vad fan håller ni på med? Nej. Ja. Här uppe. Ja, exakt. Nej, men någonting jag måste bli bättre på, det är att le på scenen. Mm. För det var jag jävligt dålig på i Danmark. Mm. Måste se glad ut. Ja. Viktigt alltså då. Fake it till you make it. Exakt. Nej. Jag ser glad ut. Mm. Nice. Bleka tänderna så du sticker ut lite extra. Det är det. Det är det man får göra. Som Tony Burton. Helt vitt led alltså. Ja, det är snyggt också. Bara lös alltså. Alltså, jag har en liten fråga här. Mm. Vi har inte tagit upp den här förut tror jag. Men flingor efter träning. Mm. Vad är hypen kring det? Vad är hypen kring det? Jag har aldrig gjort det. Alltså. Nej, jag har aldrig gjort det. Jag har ju gjort det, men nu säger Krumma Fries dock. Mm. Det känns som många gör det fast de inte vet varför. Så jag tänker bara, varför gör man det liksom egentligen?
Alltså det känns som att många gör bara för att de tycker det är nice och gott. Ja. Ja. Så, det är ju finger. Snabba kolhydrater där ju. Ja, men det är ju ris också liksom. Jo. Så jag menar. Ja, alltså det har ju blivit en hype helt klart. Ja. Som en grej typ liksom. Mm, exakt. Så där ska man göra. Precis. Men det är väl att de tycker det är nice och snabba kolhydrater. Isolat är också väldigt snabbt. Ja. Är det ju. Jag tror isolat är... Jag tror det ändå är lite snabbare än kyckling. För det, ja, det, men det är ju liksom... Det försvinner ju snabbare i systemet. Exakt. Kyckling ska ju... Brytas ner och så. Alltså jag kan fatta om det är typ av svårt att äta liksom. Ja. Då kan det vara smidigt. För det är ju lätt. Mm. Alltså om man har noll aptit så är det lite jobbigt att sitta och trycka kyckling och ris efter passet. Det är det jag tänkte också, om man har lite sämre aptit efter träningen så kanske just flingor och isolat och någonting gott blir enklare att få ner. Ja, exakt. Men så här rent funktionsmässigt så ser jag inte att det ska vara bättre än typ ris. Med ris. Nej, så är det ju. Nej, på dieten då hade jag ju cornflakes, men jag vet ju att när mängden kom ner då sket vi i det. Ja. För då är det inte nice. Nej. På diet. Nej, exakt. Då körde jag cream of rice istället. Eller så skulle jag också tycka att ris och kyckling hade varit mer nice då. För då blir mer att tugga och... Ja. Så. Sen också, jag kanske kommer få skit för det här, men vad fan bryr sig. Men alltså så här, just så här flingor som typ, ja men Coco Pops eller vad fan folk äter liksom. Mycket socker. Ja. Typ så off-season. Alltså för mig känns det ologiskt. Eftersom socker lika med mer information. Du vill ju ha så lite information som eller inflammation. Vad sa jag? Information tror jag. Inflammation. Ja. Mer information liksom. Ja, det blir... Och man vill ju hålla ner information så mycket som möjligt. Speciellt om man äter mycket mat liksom. Exakt. Ja. Nu kommer jag säkert få massa hat från flingätarna. De kommer kasta flingor på dig. Men flingor är gott alltså. Ja. Är det verkligen det? Det finns vissa goda flingor. Ja. Är det inte dyrt också, eller? Jag vet eller inte. Det vet faktiskt inte. Ja. Alltså. Alltså Coco Pops typ. Det är ju fett dyrt. Jag tror det. De har ju slutat med Coco Pops nu dock. På riktigt? De säljer inte dem nu. Vad sjukt. Ja. Jag trodde de var populära. Alla bodybuilders har checkat upp allt. Allt som bodybuilders köper mycket av det slutar de med. Ja. Coco Pops och Palma med Nutris. Ja, just det. Undrar hur mycket... Ja, just det. Det slutar de också med. Ja. Undrar hur mycket försäljningen på Risenta rismjöl har gått upp det senaste inget, på grund av just alltså oss. Ja, det måste vara mycket alltså. Ja, för hur använder man det annars till? Det är inte en glutenfri bakning, men hur många glutenintoleranta? Sen, liksom. Exakt, det är ju det. Jag tänker, menar, det är ändå, för det är det jag köper. Jag köper ju oftast rismjöl liksom. Ja. Fett äckligt att baka med rismjöl. Ja, jag vet faktiskt inte vad skillnaden är. Ja, men alltså, tänk, alltså så här, bröd som smakar ris typ. Nej, det vill då. Nej, det vill man inte ha. Bröd ska vara bröd. Jag köpte dock ett par goda flingor. Det är lite godare. I en sån här American affär typ. Ja. På Odenplan. Mm. Det var ju som alltså små cookies. Ah, ja, jag vet vilka du menar. Ja, de var goda som fan. Det ser alltså nice ut. Ja. Ska inte ljuga alltså. Så om man käkar något sånt, då är det ju så värt det liksom. För det är gott. Men det är ju dyrt som fan. För jag tror ett paket där kostade ju 130 kronor. Men det kändes ju ändå värt att få diet liksom. Men just corn, varför är det så många cornflakes? Jag tänker, det är ju såhär majs. Det är ju inte lättsmält alls. Det ska ju vara sämre smält, ja. Ja, alltså för det är ju... Det bästa man kan ta är egentligen Rice Krispies. Ja, exakt. Så vad är grejen med att alla äter cornflakes? Ja, alltså... Alltså jag minns att jag brukade köra Ahlgrens bilar faktiskt. Ja. Inte det typ samma grejer? Det är också socker. Ja. Gott. Ja. Det funkar ju på sporket också egentligen. Ja. För det känns som att fler åt Coco Pops förut. Nu äter alla cornflakes. Exakt. Känns som att step down. Men jag tror att det tror jag. Men jag tror också för att det är billigare med cornflakes. Det finns ju de här storpacken. För att det... Rispuffar, där har vi något. Ja, fast det är fan vad jobbigt att äta. Alltså. Ja, det är jävligt mycket volym alltså. Ja. Inte så gott alltså. Nej, jag vet, jag hade ju det med Kalle. Alltså, tugga mycket. Fucking äckligt alltså. Ja. Smakar ingenting. Nej, det är jävligt äckligt. Alltså en 500 grams påse typ så här stor. Ja. Exakt. Alltså, ska ha 250 gram, okej. Okay. Ge mig fyra skålar. Kommer med bunke till gymmet liksom. Ja, det... Med hela påsen alltså. Ja, bunke kommer man i. Alltså det har jag ju fått komma med.
Ja, ja det är den alltså. Ta plats och gå runt med flingor. Ja. Får gå runt med hela paketet alltså. Ja, det är bättre att bara käka cream of fries då tycker jag. Ja. Dricka skiten alltså. Ja, verkligen. Mm. Du är ju grym på att göra cream of rice alltså. Mm. Men nu tycker jag inte det är lika gott alltså. Nej. Jag är lite mätt. Men jag är bra på att göra cream of rice. Lägger du ner lika mycket tid på det nu? Eller inte? Ja, jag måste typ göra det för att jag ska kunna äta det. Alltså. Ja. För annars är det så här, om det smakar inte bra, då är det ju bara ännu jobbigare. Gör du lika mycket stor volym nu? Eller? Nej. Försöker dra ner. Nej, men jag måste ändå ha ganska mycket volym. För det är så här, jag måste ändå ha mycket vatten för att det är så mycket pulver. Ja. Annars blir det ju bara... Hur mycket pulver har du? Vad har jag på frukost? 150. Ja. Och sen, ja det är på frukost 150. Ja. Och om jag typ så här, typ när jag har haft slut på ris som jag ska äta innan träning, då blir det typ 180. Och då måste man ju ha typ så här 500 ml vatten i alla fall. För annars så blir det ju liksom en ja, tegelsten alltså. Mina frukostar börjar fan bli jävligt tunga alltså. Jag ska kolla vad det är. På en vanlig träningsdag så är det ju 210 gram havregryn. Oh. Ja, den är jobbig alltså. Ja, men jag mixar i det. Men det blir ändå så här, när det är den mängden, det blir lite tjockare också. Det blir en sån här stor ja, för, shaker typ. Ja, för man vill ju att det ska vara i... Flytande liksom, men det ja. Blir ju tjockt. Blir det. Kan du ha pannkaka kanske? Ja, fast det är när jag pallar det. Nej. 50 gram isolat, 130 gram banan, 100 gram blåbär, 75 gram mango, 20 gram honung, 10 gram mandelsmör, 2 skivor surdegstoast och 40 gram sylt. För fan vad många ingredienser. Ja, det blir det. Det är som att du ska laga en jävla gryta. Alltså. Ja, det börjar bli tufft alltså. Men det där är en bra buffé alltså. Ja, det är väldigt... En frukostbuffé alltså. Ja, ja. Det är väldigt att man får se till att man har allting hemma liksom. Ja, den är lite jobbig alltså. Och på min high day så är det ju 100 gram cream of fries, 30 gram honung, 100 gram banan, 100 gram mango, 310 gram surdegsbröd. Så om man ser till de här toasten, om man tar dem... Då är det ju, för de väger typ 40 gram styck. Det är typ 8 skivor. Ska se. Ja, det är ju 8 skivor ungefär. 3 ägg, 100 gram kalkonpålägg och 300 ml apelsinjuice. Oj, gott. Riktigt hotellfrukost alltså. Ja, det börjar bli tufft alltså. Hur långt det tar det för dig att göra frukost? Stod det en halvtimme på att jag tänker såhär, om man har en småbarnsfamilj. Ja. Två barn. Ja. Mamma, pappa. Mm. Dukar upp det där på bordet. Det räcker ju för hela familjen. Alltså. Det gör fan det. Ja, tänk ändå så 8 bröd och 3 ägg och 100 gram pålägg. Alltså 100 gram kalkonpålägg. Ett sånt paket är ju 200 gram ju. Fan vad dyrt. Ja, det blir ju dyrt. Kan du inte bara ta kyckling istället? Mm. Man vill ju lägga dem på bröden dock. Ja. Men det har jag gjort alltså. För jag har ett mål som jag kan byta ut i bröd istället för ris. Mm. Brukar bara ta bröd och så lägga på min kyckling. Kyckling är bröstfilé eller? Ja. Men det blir så tjockt. Ja, men det är typ nice. Det blir som en hamburgare. Alltså. Ja, fast nej. Ja, fast nej. Så lägga på lite avokado och lite sriracha. Det blir säkert jobbigare att äta. Ja, jag tror det. Ja. Men cream of rice, det ryktas som att du ska göra ett nice recept att lägga upp. Ja, det ska jag nog kunna lösa alltså. Måste jobba lite på fantasin. Folk måste lära sig. Mm. Folk är dåliga på att göra cream det of rice. Det där är fan den jobbigaste frågan man får alltså. Ja. Hur gör du ditt cream of rice? Hur gör du din havregryn? Ja. Alltså, vad fan spelar det för roll hur jag gör det? Alltså, de är så meningslösa de frågorna alltså. Ja. Alltså, hur kan man ens göra det dåligt? Ja, men det går ju nog, men... Ja, det går ju säkert, men... Alltså, sådana frågor är så jävla meningslösa. Men så här, om ens gröt blir som en tegelsten, då borde man väl ändå förstå, okej, jag borde ha mer vatten. Ja, blir det så? Okej. Varför blir det så? Alltså, kom fram till svaret själv. Ja, men ta lite slutsats, dra lite slutsatser. Ja, blir det för... Alltså, rinnigt, varför blir det där? Det är för mycket vatten, liksom. Ja, där ser ni. Ja. Men det är som så här, gör man kyckling. Det blir så, varför blir det så? Det är som man gör kyckling i ugnen. Och det kommer ut och ser ut som en liksom, sten. Ja. Och är helt svart. Förmodligen var det inne för länge. Liksom. Ja, det var nog inte inne för kort tid. Alltså. Kanske inte dra på 400 grader liksom. Nej. Men ja, vi är här för att hjälpa. Ja.
Ibland är vi fan inte det, alltså. Ja, men jag ska nog läsa några bra videor. Så ni kan... Ni kan ha något att vänta på. Ni kan ha så slipper ni fundera på hur man gör. Ja. Exakt. För ibland alltså, man får roliga frågor på Instagram. Ja, faktiskt. Riktiga detaljfrågor. Ja, man är ju dock den som frågar. Alltså, man svarar alltid. Ja, jag vill inte vara otrevlig. Nej, för jag minns ju själv när man var där när man var yngre och man såg upp till personer. Ja. Och man frågade frågor. Ja. Man inte ens fick ett svar. Ja, det är ju lite oskönt alltså. Ja, det tycker jag faktiskt. Men så det var någon kille, han bara så här. Ja, jag är så här lång, jag väger så här mycket, jag tränar så här länge. Jag äter så här mycket, ska jag äta 50 kalorier mer eller mindre? Jag bara, fan vet jag. Ja, men det är skitsvårt att svara på. Man bara, jag menar. Nej. Han bara skickar sig till hela sitt kostschema, ska jag ändra något? Jag bara, ja, det är skitsvårt att veta. Han blir en coach. Exakt. Jag har ingen aning alltså. För det är ju det, när man sätter upp ett kostschema, ja. När man får en ny klient. Då frågar man först, hur äter du i dagsläget? Ja. Då har man ett ganska hum om man behöver öka det. Ja. Eller om man behöver sänka det. Man måste typ gissa sig till lite och sen justera efter det. Det är ju egentligen en gissningslek i början. Ja. Det ju. Så får man ju vänta några veckor och se om man går upp eller ner. Precis. Ja. Det är svårt att veta direkt från start. Ja. Det vet man inte. Nej, precis. Så. Nej. Gissningslek. Nej, jag känner att... Jag är fan ganska bra på att svara på folk på Instagram faktiskt. Mm. Jag tycker ändå så här att jag tycker det är drygt att inte svara. Ja, jag gillar inte folk som inte det blir svarar. Lite så här att man tror att man är bättre än vad man egentligen är. Som man säger att man har sett det, man bara, okej. Okay. Ja, exakt. Eller att man tror att man har så mycket att göra så man inte har tid att svara. Ja, exakt. Fattar du det? Alltså. Alltså, hur många DMs får man då? Liksom? Ja, men, alltså, jag fattar om det droppar in hundratals. Liksom. Jag fattar om man är Chris Bumstead. Ja. 10 000 DMs om dagen. Liksom. Ja, exakt. Men... kommer ett par frågor varje dag, det är klart man kan säga. Ja, eller jag fattar typ om man är alltså en Jessica Papp egentligen. Det tror jag ändå. Ja. För hon har ju, jag skrev lite med henne nu i veckan igår eller förrgår eller vad. Och hon har ju sin på unmute hela tiden. Alltså att hon inte får notiser. Jag förstår det. Det förstår jag faktiskt. Ja. För där droppar det nog en del alltså. Ja. Men som en vanlig... dödlig kille liksom. Ja, själv om man får en notis på DM, man bara, oh, trevligt. Någon som hör av sig. Helt glad direkt. Ja, verkligen alltså. Om jag säger att jag har en förfrågning på DM, jag bara, oh, vem är det här? Ja. Och så är det ofta så här ofta spam. Spam. Hi, I'm the brand manager for la la la. You're looking for new ambassadors. Ja, hur fan. You want to buy followers, bla bla bla. Får man alltid så här, måste göra scams om att de försöker efter atleter, så är det så här lounge underwear. Ja. Ja. Måndag kanske man blir populär. Har du många DMs eller? Jag har inte tid att svara. Helt upptagen kille alltså. Nej, men det är kul. Det är kul att folk frågar ibland. Ja. Men sen känner jag vissa frågor. Alltså vissa frågor är ju verkligen så här, ta upp din telefon, skriv det på Google och kolla liksom. Ja. För det är ju, alltså sådana frågor kan man ju få. Ja. Det... Hur lång är en gurka liksom? Ja, exakt. Ja, men lite så alltså. Ja. De frågorna kan också vara jävligt irriterande. Så jag fått men jag tror man känner så bara för att de kommer oftast i en sån här period som man har mycket att göra. Ja. Men de ställer ju säkert de frågorna bara för att så här, de har kontakt. Ja, det kan ju vara det. Eller så har jag fått någon fråga någon gång så här, bara, ah, jag drar så här mycket marklyft, är det bra? Mm. Ja. Det är det väl. Så här, jobben är. Ja. Men, ja. Man vill inte säga nej heller. Liksom. Nej, det är den alltså. Nej, man vill inte vara en douche liksom. Nej, det är den alltså. Ja. Ja. Det är bra att vi är snälla och trevliga. Får ni mycket på ert... SSN-konto eller är det ganska lugnt där? Det är som DMs och så. Jag skulle säga att det är ganska lugnt faktiskt. Mm. Det droppar in några, men jag brukar vara ganska bra på att svara på dem. Mm. Kommer lite då och då. Ja. Det är ändå skönt att det är lugnt. Då. Vissa återkommande som frågar mycket. Ja. Men det är många som frågar om samarbeten. Och då har jag liksom så här, jag har ett autosvar. Jag klickar bara på en knapp så maila in en förfrågan. Alltså sånt är lättare att ta på mail. Alltså. Ja. Det blir så rörigt att ta det på DM. Ja. Faktiskt. Ja. Det är också något så här med samarbeten.
Alla vill ha ett samarbete. Mm, alla vill samarbeta hela tiden. Ja. Känns som att det finns ingen där ute som inte samarbetar med någon. Men det är också så här, eller, någonstans måste man väl inse liksom att det är ju ett samarbete, då ska man ha något att erbjuda också. Det är ju det. Det ska ju gynna båda. Det ska ju vara ge och ta. Ja, exakt. Ska det ju vara. Exakt. Man måste ju ändå inse sitt... Ja, man måste ju liksom se om man själv har någonting att erbjuda. Ja, men se sitt värde liksom. Mm. Exakt. Ja, exakt. Ja, det bästa är ju inte att droppa in med demo och säga hej, vill ni samarbeta? Nej. Nej. Det brukar inte leda någon. Det brukar inte leda någon. Då är det mycket bättre att dra en approach, att man liksom berättar vem man är. Det här skulle jag kunna göra för er. Ja. Och det här förväntar jag mig av er. Liksom. Ja, det liksom rakt på, ja exakt. Ja, det är mycket bättre. Ja. Där har ni en approach. Exakt. Om ni vill samarbeta med folk. Ja. Sen så tror jag att många tror att de är värda mer än vad de kanske är. Ja, jo. Tror jag. Jag vet faktiskt inte. Ja, att du tycker att de förtjänar mer än vad de kanske gör. Typ. Som jag. Den här killen alltså. Fan vad jobbig han är. Ja, mycket, alltså. Mycket krav alltså. Jag droppar allt på isolat. Slukar hela företaget. Ja. Det är därför vi ska ha slut på isolat hela tiden. Det är därför Chocolate Dream är slut just nu faktiskt. Skyll på honom, inte på oss. Alltså. Den tog fan slut. Nej. Fan, du sa ju för... När poddade vi senast? En vecka sedan typ. Ja. Att ni hade typ 1000 burkar. Ja. Vi har det, men inte Chocolate Dream. Okay. Nej, vi har inte 1000 längre kan jag säga. Ja, det går ner. Under 500 nu. Oj. Och Chocolate Dream är slut. Det är första gången Chocolate Dream är slut sedan typ oktober förra året. Ja. Mm, sjukt. Nu sitter jag bara, sjukt, sitter med 500 burkar hemma. Ja, jag ska ju få hem nu. Jag tror det kommer på måndag. Jag tror det är typ 5 burkar. Det tog ju slut 5 burkar för mig på typ 20 dagar. Helt sjukt alltså. Förstår du med din jävla hotellfrukost alltså. Ja. Mycket mat på dig alltså. Sen blir det också när man är på de här kalorierna. Ibland kan det ju vara så att man inte pallar. För nu är det alltså så här, nu hamnar man lite efter. Så nu kommer jag käka ett isolatmål istället. Ja. För kyckling. För att det blir så, man pallar inte. Nej. Du är nice att bara dricka rismjöl och isolat. Ja, så brukar jag göra ibland på vilodagar främst. Inte skitnice att dricka rismjöl alltså. Nej, men det funkar. Det funkar. Lite som att dricka sand. Ja. Ja. Det beror på vilket rismjöl är. Det finns ju olika... Risenta funkar, tycker jag. Mm. Erat funkar också. Mm. Sen så finns det andra märken där... Fy fan alltså. Ja, alltså vissa cream of rice man har provat det så här. Det blir inte jättetjockt när man blandar det och bara ska dricka det. Du måste ha mycket vatten alltså, om det är mycket pulver. Ja. Annars blir det som att dricka lera alltså. Ja. Jag har gjort det någon gång på någon tävling sen, jag inte haft någon tid. Mm. Helt äckligt alltså. Vårt eller? Nej, det var nog så här, och det var någon äcklig smak också. Det var typ så här cherry. Mm. Ja, det är ju... Helt rosa. Ja, speciellt om man ska i salat, då funkar det fan inte. Nej, för fan vad äckligt det var alltså. Och så hade jag typ såhär jordgubbsisolat också. Har vi den smaken? Nej. Jo. Jordgubb? Ja. Isolat? Strawberry Dream. Är den populär eller? Nej, det skulle jag inte säga. Alltså. Nej. Den är ju bara nice att dricka egentligen. Ja, jag kan tänka det. Är inte supernice att ha fruktsmaker i gröt. Nej. Eller vissa tycker det, men jag tycker inte det. Nej, den ska man nog dricka. Eller göra milkshake typ. Ja. Blanda väl lite bär och så. Smoothie typ. Ja, smoothie. Det kan vara nice, exakt. Jag har köpt så här blåbärs, vad heter de här små dropparna som vi brukar köpa? Såna här flavor drops. Flavor drops. Det är nice. Det kan jag tänka mig. Så jag beställde blåbär nu. Ja, den är god. Jag ska göra lite såna. Den är nice. Kanske man kan använda yoghurt, blåbär. Det blir nice. Mm. Ja, det gör ju mycket smoothies alltså. Ska börja dricka mer smoothies. Mm. Alla mål är smoothie. Ja. Det är ändå tidseffektivt är det ju. Ja. Det är skönt. Bara dricka skiten. Helt mätt. Ja. Käkar du mycket nu eller? Har du gått upp i vikt eller? Är du över 105 kilo? Ja, i morse var jag faktiskt det. Alltså. Är det så? 105,4. Hur kändes det då? Ja, tungt. Poppar du en konfetti då? Vi har en stor champagneflaska här i garagedags. Ja, det får bli när du är över 110. Jag står och viftar med flaggen när du kommer hit. Bra, grattis! Nej, men nu ligger jag väl runt 6000 typ.
Ja, det är ändå mycket mat. Det är lite jobbigt alltså. Så fucking mycket ris. Ja. 500 gram kokt ris liksom. Det är mycket. Det är runt där jag hamnar också. För ja. Jag mäter ju okokt dock. Ja. Ja. Men det blir ju när man ska laga in för en morgondag typ, så ja. Slår man ihop sina mål och så delar man ju på det och så lägger man upp hur mycket det blir. Ja. Och så. Men det är ju typ så 180 gram. Ja, men det blir ju 500 gram kokt. Ja, exakt. Det blir fan mycket mat alltså. Det är så jävla jobbigt att tugga. Mm. För det är också så här, jag hade 150 gram kyckling och så har jag 500 gram ris. Och då tar ju kycklingen slut. Shit. Och så sitter jag bara där med 300 gram ris kvar. Mm. Och bara äta ris. Det så här. Men när du väger kokt, brukar du, alltså standardiserar du ditt vatten då? Alltså. Typ. Eller är det så här? Så förut hade jag riskokat, så då var det lätt att göra det. Ja, för nu då gick den sönder. Ja. Så nu har jag bara kört liksom vatten upp hit. Ja. Ja. Ja, för så länge man standardiserar det tycker jag ju så här. För mig kan det skilja ganska mycket typ om jag... Mm. Det kan väga typ 450 eller 500 ja. Beroende på hur mycket vatten det tar. Så jag tycker om man ska väga sitt kokt, då ska man ju standardisera det. Eller ha riskokare eller... Ja. För jag körde, alltså jag har ju alltid vägt kokt liksom. Ja. Gjorde hela dieten också. Alltså jag vet inte, säkert vissa dagar så diffade det säkert några gram hit och dit med det. Ja. Ja. Gör det så stor skillnad egentligen? Nej. Kanske inte. Men också 50 gram kokt. Det är inte mycket kalorier här inte. Nej, det är ju ingenting typ. Nej, för jag vet, jag har vissa klienter som har kokt. Ja. Och när man ska öka typ 100 kalorier, 100 gram kokt på dem, det är inte mycket. Nej. Eller 50 gram. Nej. Det skiljer inte mycket alltså. Typ 100 gram kokt ris är ju någonstans mellan typ 25 och 30 gram carbs. Ja. Ish. Ja, för 100 gram kokt är 29 gram, 30 gram carbs. Ja, något sånt exakt. Ja. Men det är rätt skönt och så här, om man kan väga kokt så är det rätt skönt att göra det. När man ska meatpreppa. Det är skönare det. För då kan jag bara, jag slänger ner en hel påse ris i en kastrull och bara kokar det. Det är skönare. Samma med, speciellt kyckling. Jag väger allt till laga förutom cream of rice egentligen. Mm. Och banan såklart. Men sådana grejer. Men jobbigt att väga typ så här, kyckling okokt. Eller otillagat. Om man typ ska meatpreppa. Ja, i alla fall om man ska meatpreppa för en hel vecka. Jag lagar ju dag för dag. Ja. Också, jag kör ju så här fyrkyckling. Då måste jag tina det för att väga det först. Och är jag ledig så lagar jag mål för mål. Ja, då funkar det ju exakt. Nej, ska jag säga jag gör eller? Mm. Alltså jag köper färsk kyckling, 600 gram. Du är rik, du kan köpa färsk kyckling. 600 gram. Ja. Jag ska 150 per portion. Ja. Då gör jag bara fyra portioner på den 600. Ja, ja exakt. Behöver inte ens väga. Nej, men nu, tänk om du har fryskyckling, då måste du tina det först. Mm. Den är jobbig. Görs också färsk dock. Ja, det är inte och ris gör jag samma sak. Då väger jag upp det okokt och sen fördelar jag bara jämnt över lådorna. Sen. Ja, alltså det går ju. Mer enkelt. Det är bara att jag är bekväm alltså. Ja. Det där är också lite roligt. Det känns som att det finns två olika lag där. Två olika lag. De som väger tillagat och de som väger otillagat. Ja. Team kukt alltså. Team otillagat. Det är nice också, speciellt om man är typ ute och reser eller något. Och säger att man köper sina ris på ICA som man värmer i mikron. Mm. Jag har ingen aning om hur mycket det är otillagat. Det är sant. Då är det smidigt att bara kunna lägga det tillagat. Då får jag huvudvärk. Ja, då får du huvudvärk. Jag bara, fan är det här? Hur mycket är det här? Eller så här kyckling man köper färdig. Ja. Ingen aning alltså. Nej, jag håller med. Nej, för de här färdigkyckling, de väger ju 200 gram. Ja. Men det är ju inte 200 gram otillagat ju. Nej, eller? Nej. Jag tror inte det. Nej, det måste ju vara mycket mer. Det är typ 300, 250. Ja. Det kan ju diffa beroende på hur de har tillagat det liksom. Ja. Ja. Får man nästan ringa och fråga dem. Ja. Hur fan har ni lagat den här? Grillat stek. Det är den alltså. Ja, nej. Team otillagat. Mm. Mm. Har ni några fler frågor eller? Nej. Ska vi runda av? Vi har kört ganska länge nu. Vi har kört ganska länge. Vi är lätt över en timme i alla fall. Viktor är hungrig. Ja, jag ska käka nu. Jag är en halvtimme sen. Jag också. Jag känner att min blodsocker är lite sådär alltså. Ligger på en stadig 3,8 säkert. Samma doktor är borta. Jag känner fan av det där alltså. Vi rundar av på 3,8 då. Ja, det gör vi. Det blir bra. Ja, skål på den. Vi hörs nästa gång. Det gör vi.
Ciao. Ciao.